Jakob, det kommer till Göter där spelar mot Wojciech först för och få en 0-0 i anlag. Vad är det där? Nej, inte ordentligt. Men allt vet han också jämnt dyster, men vi hade sinnsfärd chanser där. Har här ganska bättre spelen till för att besänga samman till kanske renna mer ett imon. Hur så upplevde det? Tack. Kan vara, jag vet inte. Jag hade hört en guppar i från barnparsten. Det är inte akkurat det var några liksom så att speldom där. Men så att nog ta fingrar synd på Leo men startar väck nu tydligt så där vi inte skorar det är inte lätt alla. Det Magnus som säger själv att hålla 0 och till sånt att gott om det. Men det får snart några chanser. Bränner för dig. Ja, det gör nog. Alltså stort rås till very passion joke. Men det är bara det det är helt nöktant så ska se vi får några chanser efter det och vi skorar inte till nej, just okej. Så nu är det på ju bara för skoran Hollandist. Kvart är Atlant Fantasy. Nej, så vi ska hålla fast vi spelsystemet och som Atlas vill ha vi linon vi spelar stöden och så till fyllsiden så för det så kommer glia vi målskoraren spel är okej till tojer och nu är hemma mot den så i nästa för ta vi så aspark att då är det. Tack.